Ohoj allesammans! Sven Usling här. Det var minsann inte igår, men jag tänkte att det skulle vara dags nu så här en eftermiddag som sådan. Och nu i dessa coronatider och allting så tänkte jag att jag skulle sjunga en sång som muntrar upp lite, som passar väldigt bra. Texten är väldigt talande för hur vi har det nu här. Och ett litet tips om hur man kan göra när man inte kan springa ute på krogarna hur som helst. Ja, det är en gammal fin låt som heter Vi har egen krog där hemma. Ja, då ska jag bara se om jag kan få igång mitt lilla sensorround-system här hemma. Ska vi se om vi lyckas med detta. Ska vi se om vi får något ljud. Ja, det kommer den. När som alla restauranger dörren stänger, man inte läppen hänger, jag som vanligt genast klarar biffen, förrätt mig stra för striden hade gjort. Och allt har gått som smort, och man fått fram den riktigt rätta biffen, när vi någon gång ej kunnat gå någonstans. Gör som jag, så går det som en dans. För vi har ingen krog där hemma, så vi klarar oss ändå. Spritransonen vi bestämma, mycket mer än vi får. Ut i hallen har vi baren, och i herrrummet kafé. Varje gång vi tar en klaren, är det ingen som kan se. Vi lagar alltid à la carte, efter krogas patent. Och jungfrun så som servitris får nu 10%. I vår egen krog där hemma är det inte något tvång. Utsäkt i mig själv bestämma med sopé och dans och sång. Jajamensan! I min matsal 12 små bord har jag nu satt, och det är riktigt glatt att ge den röda lappar. Med upptaget telefon har jag satt in i varje rum. Idén är inte dum. Ett ögonblick det svaras när det ringer. Hennan träffas strax, han är i sitt café. Och hur det är så imponerar det. För vi har egen krog där hemma, så vi klarar oss ändå. Det blir inte någon dilemma, vi precis som förr kan gå. Klockan 12 vid porten stänger, och vi ljuset skruvar ner. På varandra snett vi blänger, tills vi oss till sängs vi ger. Vi ställer stolarna på borden när kvällen är slut. Och så ger vi varandra rockpengar, och runt knuten går vi ut. För att enast vara hemma och förklara var man var. Det blir inte någon dilemma, vi så lugnt det aldrig haft. Tjo, hej!